Så det är liksom, det är lite halvt. Men det växer ju liksom vid sidan om och transporterar. Hur tog jag en av de där fetinggrenarna tog jag nu? Nu har du ju fått liksom repareras ett tag. Och sen så tänkte jag att tänkte först att jag ska vänta till maj nästa år innan jag tar nästa fetinggren. Men jag tänkte nu, jag kanske vågar ta till början på september här. En bit in i september. Egentligen så är det liksom maj. Kanske jag ska ta mig. Ja. Jag kan nog plocka till september va? Ja. Jag ska ta en till. För då blir träd så här, vet du. Det är jävligt förlorat. Men då har jag en i mitten som står rätt upp. Ja. Sen har jag två lite klenare såna här. Och sen har jag två fetingar. Men då blir det liksom, den i mitten står upp, den blir den nya kronan där uppe. Och de andra blir en våning ner sådär runt omkring. Ja. Så jag får till en bättre balans i trädet liksom med det här. Ja, det är ganska intressant, vet du. Ja. Men det sker ju lite i hjärtat att man sätter elsågen och sektionerar upp en sån här jävel då. Ja, just, det gör ju det. Ja. Nu bara fimpar ner det. 100 år. Men jag hoppas att det klarar det här. Ja. Vi får se. Annars får jag ju liksom göra något annat. Jag håller på att avverka en cypress och det har det gör inte alls mycket i hjärtat. Den är så jävla fin. Ja. Det är ju någon sån här jättelite cypress som får en kvann. Okej. Jag tänkte att det är jag har tänkt länge. Och så blir de nya vannarna som flyttar in i motivation att göra det. Så det håller på att såga ner. Ja. Men då ska jag såga ner lite mer tanken så hela trädet måste kvar. Så blir det ena slutet kvar. Ja. Sen när jag planterar man jäklet och växer in och byggar och så. Ja. Så dessutom då är jag byggt och ska hämna upp. Det blir så jättestort. Ja, men det är snyggt. Det var smart. Det är viktiga höstbyggar. Ja, det är det. Alltså. Du, någonting du måste ta tag i, tycker jag. Katten köpte på auktion, inte byarum utan något annat, gjutjärnssida till sån park. Ja. Du har ju en jättefin sån byarum stående hemma hos dig. Det finns färdiga sådana satser att köpa, men de kostar ju liksom 3 500 och sånt där. Ja, precis. Gå in och sök på byarum, så heter det träsats eller sånt där. Träsats byarum. Men jag ska åka väg till Beijer här borta på Bästavägen. Det ligger precis här borta. Där ska jag gå in och kolla för att jag är lite ekonomisk kom. För det, jag skulle ju kunna göra motsvarande för den här bänken jag ska göra ner till landet. Men jag tänker att jag köper det här borta. Sen sågar jag upp det där. Jag kanske köper, för de är 20 mm tjocka och sen är de 55 tror jag breda. Och sen i böjen där man sitter knävecket och längst upp i axlarna så ska de vara 30 eller något sånt där breda. Och sen gör man ju för sent och sen så har man ju liksom skruv upp och trycka. Men jag har tänkt mig att jag gör det där själv. Och då köper jag brädorna. Ja. Kanske köper de här som är så här breda. De är fettare. Ja. Men jag vill ha rätt stående årsringar. Jag vill ha tätt hylke. Jag har ökat lite. Så sågar jag upp dem med cirkelsågen. Och sen så kör jag med elhyvel och fixar till dem. Så gör jag försänkningar och allting. Jag gör liksom en egen träsats. Det är lite hemskt. Ja, det är lite hemskt då. Naturligtvis det. Den är ju fantastiskt bättre. Den där ska du göra ordning. Ja, det ska jag någon gång. Men det visste inte att det fanns. För det som är livet med den. För arbetsgivaren så är det en Bolinderbergsbett. Det är Bolinderbergs? Jo. Okej. Ja, den är gjort. Det är fantastiskt. Ja, just det. Men det är min... heter... Min ringskruvar mot vampirin. Ja. Utan det är ju... Den är tappad. Tappad, ja. Tappad, det är det som är så jävla lurigt. Ja, men då... Ja, men det där... Det är som man sagt som är så gör man det, men...
det är inte säkert att det finns, men kolla Bolinder träsats, Bolinder träbänksats. Finns det klart då? Kan man fixa något eller göra det själv? Det gör inte. Ja, det är lite mysigt alltså. Det är mysigt. Men det går ju. Jag funderar på, ja för den är ju så jävla fin. Får man använda fräsen? Ja. Avgångsfräsen. Det är ett snickeri i den här i Bolinder. Jag ska kolla upp. Ja, kolla får du se. Det går, min idé runt det hela liksom, det är att spendera, göra det själv och sen kostar det max 1000 spänn. Det är liksom min max 1000 spänn. Ska jag komma undan. Sånt är ju jätteskojigt som en vinter. Ja, men det är ju perfekt. Stå liksom och fixa med det där i garaget. Ja, exakt. Och du vet, och då gör man ju så, då gör man ju liksom som ett litet bad med bara med rolig inolja. Man bara badar in det. Så att det är liksom totalt impregnerat. Va? Ja. Kan man ju ta i vanlig sopsäckar, kan man liksom klippa i, liksom, spraya i inolja. Stockholms stadsmuseum. De lägger upp väldigt bra bilder. Egna hemshus. Egna hemshus. Där så var det temat på inlägget av 10 bilder. Egna hemshus i Olofsbund. Det var bilder som man byggde av huset. Ja, det var så jävla häftigt. Och så hade man också passat sig bilden. Man skulle ha mamman i sitt som hade bilderna som man fick. Det var läckert. Ja, det är så. Och här har vi bilder från Olofsbund stugvägen. Mätt, tycker jag. Men det var så jävla häftigt. Ja, vad kul. Det är skit som jag hade. Ja, jag visst. Mycket häftigt. Ja, det är roligt. Ja, jag har ju parkerat. Jag har lite tid här. För jag har parkerat. Tack för att jag har parkerat. Thank you.
Min favorit. Bonjour madame, bonjour monsieur, ces événements.